Gott folk, välkomna ska ni vara till en ny Pokémon-vlogg här på kanalen. Nu så är det så att det är ett nytt event i Pokémon Go. Det är nämligen så att det är 2-årsjubileum nu i Pokémon Go. Så Pokémon Go firar 2 år. Och det eventet kommer att gå ut på att det är Pikachus oftare. Alltså man kommer hitta fler Pikachus. Men den här gången så kommer han vara lite speciellare. Han kommer nämligen ha en ny hatt på sig. Det är typ någon vilda västernhatt av en slag. Och sen kommer man ha solglasögon på sig. Så sådana kommer man kunna fånga då, ute i det vilda då. Och sen kan man även kläcka den första utvecklingen till den Pichu också i ägg med en sån hatt. Men jag har tyvärr inte gjort det än. Men vi får se när jag lyckas göra det. Förhoppningsvis i framtiden. Och sen kommer man även få dubbelt så mycket godisar när man kläcker. Nej, när man fångar Pokémon. För i normala fall så får man ju 3 godisar får man. Men nu så får man dubbelt då, alltså man får 6 stycken godisar. Så det är lite roligt att man får dubbelt nu. Och om man använder pineapple, alltså de här ananasbären, så får man ju dubbelt så mycket i normala fall. Då får man ju 6 stycken godisar om man använder sån. Men nu så får man 12 godisar. Så det är lite roligt. Och jag kan visa här hur Pikachu ser ut. Nu då, vänta, jag ska spela in. Om man går in här. Trycker man på Pokémon. Så ser ni här. Så där ser Pikachu ut nu då. Och han har någon slags cowboyhatt på sig och solglasögon. Så det här eventet kommer hålla på fram till den 6 juli till den 31 juli. Och idag så är det den 18 juli. Så det är ungefär 2 veckor till jag har på mig att försöka hitta lite sådana. Så jag ska gå ner nu till där som jag brukar spela, där så det brukar finnas rätt mycket Pokémons. Så ser vi vad jag hittar för någonting där. Och sen tänkte jag skulle kanske evolva något om jag har också. Så vi får se vad jag hittar på för något. Jag måste också säga det att det var tur att jag spelade in nu istället. För nu är klockan 8:30 på kvällen ungefär. För idag när klockan kanske var typ 12:00 ungefär, då började det spöregna. Alltså då menar jag allvar, det verkligen vräkte ner. Och det var till och med åska och det. Men nu är det helt perfekt väder. Eller det är ingen sol ute, men det är ändå typ 22-23 grader ute. Så det är lagom. Men jag är på väg ner till det där Pokémon-stället nu. Där så det brukar finnas rätt mycket. Så får vi se vad vi lyckas fånga för något. Förhoppningsvis något bra. Jag vet inte, men vi får se vad det blir för något. Just nu så har vi 4 stycken Pokémon här utanför mataffären. Som ni kan se här. Så vi kan ta och fånga en. Vi tar den. Zigzagoon på 291 CP. Då tar vi en Great Ball på den lika gärna. Inget bra kast där. Men vi kommer nog få en ändå. Jag fick han. Och där fick vi 6 stycken godisar då, för inom alla fall får man ju 3 godisar. Men nu så fick vi dubbelt. Och den fick Tackle och Thunderbolt. Bra motsätt. Och så har vi ett Pokestop här som vi kan snöra på. Här vi nådde inte. Men vi kan ta den här bara. Psyduck, innan vi snörar på Pokestoppet. Nice throw. Med vanlig Pokeball och Curve. Den fick vi också. Och den här var en really strong. Ja, sparar vi den. Och sen har vi inget mer jätteroligt här. Det är en Pikachu här också som jag tänkte vi skulle ta när vi snurrar på det där pokestoppet som är där. För det är precis bara typ 200 meter bort. Så jag ska gå bort dit. Då är jag framme vid pokestoppet nu då. Och jag ska ta och snurra på det här. Så vi tar och trycker på det här. Så ska vi se vad vi får för något. Guldhuset heter det här. Vi tar snurra på det. Jag fick 2 pokebollar och ett nanaberry. Men nu så har vi en Pikachu här också som vi ska ta fånga också.
som ni ser här. 340 CP. Ja, inte så jättebra. Det tar, ja, vi provar en vanlig pokéboll för säkerhets skull. Eller för att jag har tolkat slösa massa bra bollar på dem hela tiden när de är så dåliga i CP. Nej, de hoppar ut. Att vi kan ta ett golden rest på han. Så blir det nog ännu större chans att man får han. Ja, great throw. Curveball och vanlig pokéboll. Vi får han säkert. Jag fick han. Godisar har vi. Och sen har vi inget roligt här. Sen har vi lite så här uppdrag också som man ska göra också. Så om man går in här på special så har jag gjort 5 saker här. Och det här man kan fånga Mew också. Men jag har gjort en sak där att jag ska fånga en Ditto. Och sen ska jag fånga 10 Ghost-type Pokémon. Och då kommer vi få de här sakerna här. Så det har jag satsat på. Men jag tänkte att jag skulle gå bort till det här Pokémon-gymmet där borta och se om det finns någon raid eller någonting. Eller bara typ ta över det. Och sen tänkte jag att jag skulle evolva lite Pikachu där borta också. Men jag ska se om det är någon raid där. Det är inte säkert eftersom att det är så sent. Men vi kan försöka ta över något gym i alla fall om det går. Eller om det inte redan är avslaget eller något. Eller vi kollar. En Pokémon-video är inte likadant om man inte kläcker ett enda ägg i spelet. Så vi har ett 2 km ägg här nu då, så vi ska se vad vi får för något. Det var en tråkig rackare. En Barboach på 386 CP. Och den här var... Nej, vi tar och slänger den. För den är inte rolig att få. Men jag tänkte precis ta och evolva en Pikachu här, som jag sa vi skulle göra. Så vi kan ta den här på som har 572 i CP. Så vi klickar på den. Så ska vi se vad den blir för något. Det kommer ju bli en Raichu med sån hatt. Vi ska se vad den får för CP. Och jäklar vad efter den blev. 1528. Ja, men det är helt okej för en Raichu. Och den fick Volt och Volt Switch och Wild Shard. Ja, jag vet inte om det är bra. Men nu har vi en Raichu med en ny hatt också. Så det är lite roligt det. Men jag tänkte att jag skulle gå bort till det här gymmet som är där borta. Och se om det är någon raid eller någonting. Och är det ingenting där så får vi se vad det blir för något. Men annars så drar vi nog hem sen efteråt om det är någonting där. Okej, nu är det så här att jag trodde nämligen att det skulle vara en raid lite längre bort. Men det var tyvärr ingen, den hade precis slutat. Det var typ bara 5 sekunder kvar när jag såg den. Men jag ska ta och snurra på ett pokestopp här som vi har precis här utanför. Vi är nu typ något ålderdomshem. Så vi kan ta och snurra på det här. Se vad vi får för något. Vi fick en pokeball, en ultraboll och ett hallon och ett ägg. Ja, det kan vi ta och sätta på kläckning då. Det var det här ägget. Ett 5 km ägg. Och just det, jag glömde säga det också med äggen, att man behöver inte gå lika långt nu med det. Det är bara hälften man bör gå med då. Så med det här 5 km ägget nu, så behöver man gå på 2,5 km, alltså hälften. Så det är riktigt bra det. Och har vi något här? Där har vi en Pokémon vi kan fånga. En Nosepass på 355 i CP. Så tar vi den. Nice throw. Ska vi se om vi får den också. Kom igen nu. Inget bra kast där. Men vi får han säkert ändå. Men herregud vad den ska hoppa ut. Ja, vi tar en ultaboll då. Nice throw.
Kan vi få han nu? Ja, den fick vi. Men eftersom att det inte var någon raid som vi kunde ta eller något gym som vi kunde ta över, så tänkte jag att vi drar hem nu. Och där ska vi ta i Volven Pokémon också. Men vi ser vilken det blir. För jag vet inte vad jag har för något. Och jag ska kolla upp det när jag kommer hem. Så vi ses snart. Så där, då har jag precis kommit hem nu då. Efter en lång Pokémon-runda. Eller inte så jättelång var den inte, men det blev en liten runda. Men jag ska nu ta och i Volven lite Pokémon här. Så vi tar och spelar in skärmen här. Så ska vi se vad vi har för något. Det finns ju en sån här sökfunktion att man kan veta söka på Pokémonen. Så vi tar och söker på här. Så söker vi på Evolve. Så kommer alla Pokémon upp som man kan evolva då. Och jag tänkte vi tar den här krabban här. Corphish som den heter. Eller en hummer är det. Och den har 988 i CP. Och jag har 54 godisar. Och det kostar 50. Så vi tar och trycker på den. Och den här kommer vi helt ny i Pokédexen. Och jag har faktiskt sett den här ute i det vilda en gång för ganska länge sedan. Ungefär för typ 2 månader sedan någonting. Men jag lyckades inte ta den där rymde. Men nu så kan jag evolva den istället. Och den här blev ny i Pokédexen då. Ska vi se vad den heter. Den heter Crowdunt. Och den fick 2083 CP. Ja, men det var helt okej. Så nu har vi fått ytterligare en ny Pokémon i Pokédexen då. Men nu tycker jag att vi tar och avslutar den här videon. Så om ni tyckte om den här videon så får ni jättegärna lämna en fet tumme upp. Och sen får ni gärna kommentera på kanalen. Eller kommentera något. Och sen prenumerera. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det bra. Hej då.